Hej och välkomna till Omstart världen. Vi befinner oss i en tid när biståndet är viktigare än någonsin. Vi ser att behoven ökar och vår kontext har ändrats drastiskt. Idag inleder vi, några organisationer tillsammans med Sida, vad vi kallar för Omstart världen. Det här är en digital diskussion med dem som vi hade hoppats träffa i Almedalen. Vi hoppas på många givande diskussioner och många nya idéer under just #omstartvärlden. Och det är hur vi då gör en ny hållbar värld och att vi fortsätter det goda arbete som redan har påbörjats. I våra samtal så kommer det mötas representanter från civilsamhälle, myndigheter, forskare och beslutsfattare. Under den här veckan så kommer vi ha ett samtal om dagen och vi börjar idag med att prata om hur Sveriges demokratiseringssatsning och demokratisatsning ska säkerställa att demokrati och mänskliga rättigheter inte offras i den här coronapandemin. Och med oss idag så har vi Karin Jämtin, generaldirektör från Sida, och vi har också med oss Staffan Lindberg som är professor och demokratiforskare vid Göteborgs universitet och också föreståndare för Varieties of Democracy. Och också leder där världens mest omfattande demokratimätningsprojekt. Och jag heter Anna Stenvinkel och jag är generalsekreterare för Forum Syd. Varmt välkomna båda två. Vad spännande att vi ska prata om de här viktiga frågorna idag, eller hur? Superviktiga och kanske lite bortglömda i den offentliga debatten i alla fall. Så det känns verkligen kul. Verkligen. Och Karin, du sitter ju här i vår lilla studio och Staffan, dig har vi med på länk från Göteborg. Och det känns ju helt rätt i dessa tider, eller hur? Välkommen till dig också. Ja. Tack så mycket. Tack. Vi ser ju nu hur regeringar i ganska många länder utnyttjar den här coronakrisen till att lägga olika restriktioner. Vi ser polisvåld, vi ser censur, vi ser attacker mot oppositionen. Och det är många länder som har drabbats, oftast då de mest utsatta på olika sätt. Och det här är ju väldigt bedrövligt för att redan innan coronapandemin så såg vi ju att det här höll på att hända och det var allvarliga situationer. Och den här kontexten som vi befinner oss i, det har bara tagit några månader för att det här att hända. Ja. Är det inte otroligt hur det kan gått så ofattbart snabbt? Vad har du för reflektion kring det, Karin? Nej, men det känner jag också. Det är nästan obegripligt vad fort det har gått. Och i många av de länder som vi som Sida och Svenskt bistånd, där vi finns i, där har nästan förtrycket och MR-förtrycket, demokratins backande och så vidare, det har nästan kommit före pandemin. I några, inte alla länder men i några länder. Och i några länder så är det ju så tydligt att man faktiskt använder det här som en ursäkt för att antingen släcka ner hela landet för mycket eller för att förfölja och förtrycka vissa grupper. Och det tror jag att vi kan återkomma till. Nej, men det är nästan svindlande fort och det är väldigt obehagligt. Ja, verkligen. Vad säger du om det, Staffan, som forskare, att se en värld som förändras så otroligt snabbt? Det har vi ju inte sett förut på det sättet. Ja, det kanske vi har sett förut i samband med, fast på andra hållet, i samband med slutet på andra världskriget till exempel, gick väldigt fort då också. Men den här, att covid-19 kom just nu, våren 2020 var speciellt olyckligt ur demokratisynpunkt och mänskliga rättighetssynpunkt. På det sättet att världen redan befann sig i en så stark tillbakagång när det gäller demokrati och mänskliga rättigheter. 2019 var ett speciellt dåligt år dessutom. Om vi tittar 10 år tillbaka så har demokratin varit på nedgång åtminstone 10 år. Och 2019 var en ganska radikal försämring, både i världen som helhet, i alla världens regioner. Och det var ju liksom en öppen dörr här för många att då ta covid-19 eller 19 på svenska som förevändning, precis som Karin var inne på, för att ytterligare tilltag att försöka komma åt opposition, oliktänkande, obehagliga journalister, civilsamhällesorganisationer som man inte gillar så mycket och så vidare. Tack så mycket. Bra att du också förtydligar att det är klart att vi såg det under andra världskriget, men det här har vi inte sett på väldigt länge och det var väldigt bra att vi fick höra lite exempel. Vet ni, vi ska också få lyssna på en av våra kollegor från Filippinerna, Beverly Longid, som ska beskriva lite grann om situationen i Filippinerna och det hon upplever. Så varsågoda, vi tittar på det här filmklippet. Warmest greetings
I am Beverly Longid, an Igorot belonging to the Kankanaay Bontoc indigenous peoples of the Cordillera Philippines. I am here to represent the International Indigenous Peoples Movement for Self-Determination and Liberation, IPM-SDL, and the CSO Civil Society Organizations Partnership for Development, CPDE. March 15, the Philippine government enforced the longest lockdown in the world. This has led to thousands of Filipinos losing their jobs, livelihoods, and income due to government ban on public transportation, closure of schools, factories, and enterprises. This has also left more families hungry in the absence of a clear and systematic aid and relief program. The situation worsened with the public order of President Duterte for the police and military to shoot them dead, violators of the lockdown. Thus, ordinary people suffered from arrest and incarceration, physical, verbal, and reportedly even sexual abuse, and a killing from overzealous police officers due to violations of health protocols, liquor ban, stay at home, and no mass gathering policies. But the government has been lenient and compassionate for politicians, government officials, and high-ranking police officers that violated the same policy. Even before the COVID-19 pandemic, the human rights situation in the Philippines was already in a bad state. President Duterte waged a bloody war of terror against the people in its war on drugs and counterinsurgency policy operational plan Kapayapaan or Peace. Many innocent people, including children and the youth, were victims of extrajudicial killings, trump-up charges, and indigenous and rural communities suffered from militarization. These have not stopped, even in the time of COVID-19. Valuable public funds were wasted in counterinsurgency operations, such as army helicopters dropping leaflets of Anti-Communist Party of the Philippines and anti-New People's Army propaganda in the interior areas of the country, in the Cordillera and Central Luzon provinces, and in Surigao in Mindanao. These resources could have been better used for relief food packs, mass testing for COVID-19, or purchase of PPEs for health workers. President Duterte used the COVID-19 pandemic to further infringe on the Filipino people's socio-economic and civil and political rights. It has used the pandemic to gain emergency powers, supposedly to address the pandemic, but has failed to implement and achieve its target for mass testing, pass economic measures such as the mandatory health contributions from working people, allowing 100% ownership of industries, and railroad the passage of an anti-terror bill in both houses of Congress. The anti-terror legislation has vague and broad definition of terrorism, that anyone can be a suspect, that anyone can be accused as terrorist. It has increased the number of hours of detention without charges, placing the accused in a situation of possible torture. But even before the proposed law, the President, together with the police and military, have already vilified activists, critics, and dissenters as terrorists. In 2018, it created a national task force to end local communist armed conflict that has been responsible on red tagging activists and progressive organizations. This task force and its local counterparts in the region have been on a terrorist witch hunt against progressive organizations. Many of us, wrongly named, have either been arrested or killed since then. The human rights situation in the Philippines shall definitely worsen. The pandemic has worsened the situation of discrimination against indigenous peoples. While fighting COVID-19, we also continue to defend our lands against plunder and call for protection and inclusion instead of discrimination. Institutions for indigenous peoples' participation in making sure indigenous women are fully involved are indispensable
for our self-determined and sustainable development. Ja, Karin och Staffan, här hörde vi Beverly från Filippinerna måla upp en väldigt, väldigt allvarlig bild på så många områden. Karin, vad är dina reflektioner när du hör henne berätta? Det är ju hemskt att höra den berättelsen, men den kan också höras från andra länder, är min reflektion och tydliga känsla när jag jämför med vad som händer i andra länder. Hon beskriver också, det är två lite mer konkreta reflektioner som jag får. Det ena är att diktatorer, jag vet inte, Staffan får väl rätta mig, eller om han är en autokrat, den gode Duterte, deras inslagna linje blir liksom förstärks av pandemin. Allting dras i tangentens riktning och förtrycket blir värre. Det beskrev hon väldigt tydligt, skrämmande tydligt. Och det andra är urbefolkningens utsatthet. Det får vi också, det läser man om och det får vi rapporter om från många ställen på olika sätt. Dels för att de blir diskriminerade mot deras mänskliga rättigheter på det sättet hotas och beskärs. Men de är också extra utsatta för att de inte har tillgång till hälsovård i en situation när pandemin kommer in över landet. Så att, det är också en speciell fråga hon beskrev, tyckte jag. Ja, verkligen. Ur ditt perspektiv då, Staffan, vad är dina reflektioner efter att ha hört Beverly? Ja, på Karins fråga så brukar vi prata om Filippinerna som en elektoral autokrati. Det vill säga, man håller ju flerpartival och har en konstitution och i princip en massa rättigheter som borde göra Filippinerna till en demokrati, och Filippinerna har varit en demokrati i en kort tid. Men det är redan innan covid-19 blivit så dåligt med de facto hur de här rättigheterna respekteras under Duterte, så att det räknas som en valdiktatur, om man så vill göra den distinktionen. Det är i alla fall en gradskillnad till länder som Saudiarabien och Kina och Nordkorea. Precis som det sades i inslaget, så vi noterar ju väldigt drastisk nedgång för demokratin och mänskliga rättigheter i Filippinerna redan innan covid-19 hände. Och det som hon pratar om tycker jag är väldigt betecknande för vad vi ser på väldigt många håll. Det vill säga, å ena sidan det här ökade politiska förtrycket som är så uppenbart i Filippinerna. Men också de ekonomiska konsekvenserna som vi kanske också borde tala om. En enorm ökning i fattigdom i globala syd. Naturligtvis i globala nord också. Men desto ännu mer då i globala syd. Och vad det kommer att leda till, inte bara naturligtvis det är direkta konsekvenser, folk blir fattiga som hon pratar om, har svårt att få mat för dagen, man förlorar ofta i informella sektorn, förlorar sina jobb, inte minst om man är turistberoende i industrin naturligtvis. Men också sedan indirekt vad denna ökade fattigdom, minskade intäkter också för regeringar och stater kommer att leda till i försämringar av hälsa, skola, utbildning och så vidare. Det kommer få enorma konsekvenser detta. Men skulle du säga, Staffan, att de här auktoritära ledarna, passar de på nu? Passar de på att öka sin makt? Ser de chansen? Absolut. Vad tror du då? Vad är sannolikheten att de här restriktionerna som läggs i olika länder kommer vi se att de är kvar även när pandemin är över? Ganska stor. Det vet vi från forskningen. Den forskning som har gjorts på såna här undantagstillstånd och undantagslagar visar väldigt mycket tydligt på två saker. Det första är att de ofta ligger kvar långt efter att den ursprungliga orsaken är borta. Och det gäller även i utvecklade demokratier. De här undantagslagarna efter Charlie Hebdo-attentaten i Paris finns ju fortfarande kvar i Frankrike och underminerar civila rättigheter. Patriot Act i USA fortfarande kvar. Man hade i årtionden i England undantagslagar med anledning av Nordirland. Och långt efter att den frågan egentligen var löst. Israel samma sak efter 1967. Så att det gäller inte bara så att säga globala syd och tvivelaktiga politiska ledare där, utan även mer
demokratiska ledare. Och nu är det över 100 länder som en följd av covid-19 har infört undantagslagar eller undantagstillstånd. Och det är naturligtvis mycket oroande att många av dem ligger kvar. Och den andra delen, det är att från forskningen vi vet att just införandet av undantagstillstånd är mycket starkt förknippat med att man sedan inom den kommande 5-årsperioden avdemokratiseras, om man nu var demokrati till att börja med. Så att det riskerar att de blir kvar och det är mycket stor risk att det leder till avdemokratisering. Och det får naturligtvis konsekvenser för alla möjliga mänskliga rättigheter och jämlikhet, kvinnors rättigheter och så vidare. Det här är extremt allvarligt och här tänker jag att här har vi också otroligt viktiga roller. Att jag som representant för civilsamhället som får höra med vittnesmålen från våra partners. Staffan, du som har forskningen bakom som visar att det här verkligen kan bli så. Och Karin, du som kommer från Myndighetssverige. Och här måste vi ju samarbeta också för att se till att det här inte blir på det sättet så att vi kan bryta den väldigt oroande trend som du ändå beskriver här, Staffan. Så det behöver vi verkligen hålla ögonen på och kanske också vara lite obekväma ibland när vi går utanför vår egen comfort zone för att faktiskt också prata om de här sakerna och vara ihärdiga och ha tålamod, eller hur? Ja, och sen också klara av att förklara varför är det under en brinnande hälsopandemi, varför är det viktigt att stödja MR-kämpar, demokratiorganisationer, rätten till val, rätten till yttrandefrihet och så. Varför är det viktigt också i det här läget? Exakt. Där tror jag vi har en gemensam kommunikation. Så där, verkligen. Ja, den här veckan är en viktig idé, men vi får jobba vidare med det. Exakt, den här veckan ska vi se som startskottet på Omstartvärlden. Sen har vi ett viktigt arbete att göra. Tusen tack för detta. Jag ska passa på också att säga att Palme Center har precis givit ut en rapport som handlar just om de här auktoritära ledarna. Och här kan man läsa ännu mer om bland annat Filippinerna och flera andra. Så ett varmt tips och rekommendation att läsa den. Men hörni, vi går vidare. Vi ska också få stifta bekantskap med Daniela Gomez från Colombia och vi ska få höra hennes vittnesmål för hur situationen är i Colombia. Varsågoda, vi tittar på filmen. Hello, my name is Daniela Gomez from Colombia, coordinator of Democracy and Governance of Paris Foundation. Our organization is recognized in our country and the region because of our work for the consolidation of peace, the democracy, and protection of human rights. On March 6th, the first case of COVID-19 was reported in Colombia, 5 days after the government declared a sanitary emergency, and pressed by the local authorities declared the lockdown 10 days after that. Since then, the government had introduced more than 120 laws, with too little control from the other branches of power. First of all, the lockdown implied that the members of the Congress were restricted to legislate and do political control for the first month of an emergency, until the government included them on the exceptions. After that, the Congress took almost 3 weeks to decide how they were going to meet and finally decided to do it virtually. By now, the Congress has not passed any law related to the crisis and have not ruled any of the laws introduced by the government on the use of their exceptional power, which is really concerning. Also, the judicial branch is working with half of its capacity, with the exception of the High Courts, which, among other things, must review the legality and constitutionality of the laws introduced by the President. However, today, the Constitutional Court has only ruled on 2 of the 120 laws, which means that it is possible that they finish studying the laws after their enforcement has ended. So, the lack of real counterweights to the government is right now the main threat to our democracy and can have long-term effects. Of the measures introduced, there are few that are really visible to the public opinion, besides the lockdown. Has been approved a rent of $50 per month during 2 months for almost 6 million people, even when we have 12 million people on the poverty line and our minimum salary range is around $250. This has had effects on the violations of human rights during the lockdown by the police against poor people, including Venezuelan migrants, that have to violate it to get food and pay for shelter. Poverty then seems to be criminalized. Also, the government has approved credits for entrepreneurs that, as our organization and the Military Bill, has benefited the large ones and have had little effects on unemployment that has reached the 20% of the population of Colombia in the last quarter. Few reforms
had been made in the health sector, and the government has limited itself to purchasing respirators and COVID-19 tests in a context of high international demand that has prevented the expected increase in hospital and diagnostic capacity. Right now, the curve of COVID-19 deaths is rising, and it is expected to reach the peak during the next month, just when the lockdown is finishing. The economic and the health crisis could also be increased by many acts of corruption in public administration at a national and a local level. Pares Foundation revealed more than 300 contracts to provide humanitarian response to the poor people during the pandemic that have irregularities. Most of them related to exaggerated costs in basic goods and services, which in some cases exceed the 200% of their market prices. Finally, this context has also provided the government the perfect pretext to avoid the implementation of the peace agreement signed with the Revolutionary Armed Forces of Colombia, FARC, in 2016. In the past days, Office for Stabilization, the agency in charge of implementation, asked for former FARC commandants to abandon their seat in Congress, one of the many key concessions included in peace agreement. Furthermore, as of May 9, 6 former combatants and 32 human rights defenders have been assassinated during the national coronavirus lockdown, according to the United Nations. Since the signing of the peace agreement, 198 former combatants have been killed. Aware that drug cartels and other criminal bands would move into areas that guerrilla once controlled, the negotiating powers create security initiatives that the current government has refused to use, and they have no clear or effective plan to prevent the massacre. On the other hand, as worldwide, women are most affected population by the pandemic in Colombia. 4 out of 10 households in our country are run by single mothers. Many of them are informal workers and are under poverty line, so the lockdown, added to the suspension of their children's school period, has made it difficult for them to access basic goods and services. On the other hand, domestic abuse has risen since the lockdown, and now many of the victims have been forced to stay at home with the perpetrators. The government has not introduced any special measure for preserve women's rights in this context, leaving the measures to the local authorities. Ja, det var ju också en väldigt allvarlig beskrivning här som Daniela gjorde från Colombia. Och här pratar hon både om de nya lagarna, hon pratar om problemen med fredsavtal, att fredsavtalet som redan var innan vissling har blivit ännu värre, singelmammors situation och så vidare. Men om vi börjar i den änden kring det här med lagarna och just demokratinedgången, Staffan, vad vill du ge för reflektioner och kommentarer kring det du hörde Daniela berätta? Ja, det är ju speciellt allvarligt i ett land som Colombia när man kommer från ett långvarigt inbördeskrig och där de här åtgärderna i den legala kontexten, men också det de pratar om med hundratals som har blivit avrättade av före detta kombatanter. Det riskerar ju att riva upp gamla sår, och krig är ju naturligtvis en av de mest förödande faktorer både för demokrati och mänskliga rättigheter, och inte minst kvinnors och barns rättigheter och möjligheter. Så att, det är väldigt oroande, och speciellt Colombia hade ju en positiv utveckling här från runt 2005-2006 framåt, men som ju har brutits och förvärrats väldigt mycket här nu i samband med covid-19. Så att det är mycket oroande det som hon pratar om. Om vi går vidare då, Karin, och pratar om den här regeringens demokratisatsning. Vad kan Sverige ha för roll i en sån pass allvarlig situation som Colombia befinner sig i? Flera roller faktiskt. Dels jobba med det lagstiftande och stötta det på olika sätt så att man verkligen uppmärksammar och utbildar. Men det jag skulle vilja höja här, det är ändå visa att just i Colombia har vi kombinerat, kan man säga, demokratisatsningen och den feministiska utrikespolitiken. Väldigt mycket Sveriges roll har varit att se till att kvinnor fanns med i förhandlingarna från början.
Att kvinnor uppmärksammas som offer för den krig och våld som har varit och som till viss mån fortfarande är det som är fortfarande. Och också plocka fram kvinnors roll i politiken som helhet. Jag mötte själv en del kvinnliga politiker när jag var där för några år sedan och det är jag från flera partier som var jätteintressant att höra deras berättelse helt enkelt. Så vår roll där är flerfaldig skulle jag vilja säga. Jag skulle säga en sak till som handlar om demokratisatsningen och lite indirekt. Och det var det hon tog upp om hur fattigdomen ökar. När 4 av 5 hushåll är, om jag förstod henne rätt, är ensamma mammor som är ansvariga för hushållet. Lever ofta ur hand i mun på det man tjänar på dagen genom ett dagspåhugg någonstans. Så kommer många i Colombia falla djupt ner i fattigdom, hunger och det kommer också försämra förutsättningarna för demokratin och för fredsprocessen. Helt enkelt för att oron ökar i samhället. Så att vi behöver också finnas på vad gäller det ekonomiska och sociala området faktiskt. Så är det verkligen och här tänker jag också att Colombia vill ju verkligen ha Sveriges hjälp här på många håll och där du säger att kvinnor har fått en ökad plats i kanske vissa beslutande befattningar och så vidare men är ju också så extremt utsatta. Vi hörde också att Daniela pratade om det här med våldet hemma vid och också nu med lockdown, hur man blir fast då hemma och Colombia har ju haft verkligen ett lockdown där de också haft barnen hemma från skolan och så vidare. Har fortfarande. Har fortfarande. Och där är frågan, hur kan vi, där är också någonting där vi som civilsamhälle och Sida och hur vi kan hjälpas åt i de här sammanhangen, för det här är ju extremt komplicerat. Och där funderar jag en del på, vad säger ni om utlandsmyndigheternas roll i att kunna också vara ett stöd i det här, att också kunna höja sin röst? Är det någonting som, vad säger du om den saken, Karin? Jo, men vi lever ju i en väldigt konstig och lite obehaglig läskig tid på det sättet att den här pandemin finns ju i hela världen. Utmaningarna finns ju nästan överallt. Våld mot kvinnor, våld i hemmet, våld mot kvinnor och barn skulle jag vilja säga ökar. Det har vi från många länder runt omkring. Självklart kan utlandsmyndigheterna dels uppvakta regeringar i den mån det går, skriva artiklar, lägga ut inte på Twitter eller sådär och propagera för mänskliga rättigheter, också kvinnors och barns rättigheter. Ofta så är det lockdown också för utlandsmyndigheterna så det är svårt att röra sig helt enkelt på många ställen. Så där får man göra på olika sätt faktiskt. Ja, så är det. Vi som arrangerar just det här samtalet är ju då Forum Syd, Akt Svenska kyrkan och WeEffect. Och WeEffect hade ett rundabordssamtal för ett antal månader sedan och det här var innan vi gick in i den här coronapandemin. Och då pratade vi just om situationen för civil rights defenders, human rights defenders i hela Latinamerika. Och hur de där också pratade om att vi fick se klipp därifrån också från flera av WeEffects samarbetspartner hur de bad om att Sverige ska stå upp för det. Och de pratade just också om utlandsmyndigheten och utlandsmyndigheterna. Och här tror jag att vi också har återigen det samarbetet mellan olika funktioner. Och där tänker jag också, Staffan, att forskningen är ju viktig här. Att vi får fakta, vi får olika rapporter kring hur det ser ut. Och du sa också själv att hur Colombia har gått ifrån att det var ganska bra, sen blev det mycket sämre. Och också kvinnors situation. Är det något mer du vill tillägga där kring hur kan forskningen och akademin spela en roll kring att förbättra situationen för Daniela och resten av befolkningen i Colombia? Ja, alltså forskningens roll är ju att ta fram fakta och underlag som ni kan agera på. Om du tillåter mig att visa en bild här. Det här var 2019. 2019 så var det i 44% av världens länder som vi registrerade prodemokratiska demonstrationer och andra typer av mobilisering. Det var alltså 2019 innan vi hade den här pandemin var ju liksom det här var ju det positiva. Civilsamhällen runt om i hela världen som antingen som i Sudan lyckas omkullkasta en otroligt diktatorisk regim som suttit i över 30 år. Eller som i Hongkong försöker försvara det lilla utrymme man har. Eller som i Libanon och Chile att få till mer demokratiska samhällen, bort med korruption och diskriminering och så vidare. Och det här är ju hoppet och det här är det som jag tror vi måste komma ihåg och ni måste komma ihåg inför att pandemin så småningom ebbar ut. Alltså om man jämför det här
den här grafen visar då med orangea linjen antal länder som är i en autokratiseringsperiod, alltså demokratin på tillbakagång, demokrati, mänskliga rättigheter och så vidare. Men hur det har liksom över tid här fått ett svar i den streckade linjen av hur stor mobilisering det är över hela världen för demokrati. Och det finns ett väldigt starkt stöd även på många ställen där man kanske inte tänker sig. Alltså i de flesta länder över världen så är det fortfarande så att folk föredrar demokrati och mänskliga rättigheter före alternativet. Och så, om jag nu slutar att visa bilder så är min slutsats från detta är att här finns det en väldig potential för Sverige med sin drive for democracy i utrikespolitiken och också då för Sidas verksamhet och WeEffect, Forum Syd och så vidare. Att fokusera på att stödja den här typen av prodemokratisk mobilisering som vi såg 2019 verkligen hade i sitt sköte. Man får uttrycka på det sättet. Ja, det är jättebra du säger det, för här återigen, ett starkt civilsamhälle behövs ju för att demokrati och mänskliga rättigheter ska funka och att vi behövs verkligen i att använda det som du pratade om, Staffan, den forskning, den statistik ni kommer fram till och att göra det bästa för våra partners och också lyssna på deras vittnesmål. Men det jag funderar på, det som vi har hört i de här två filmerna pratar man också mycket om lockdown och man blir instängd och det begränsas rättigheter. Hur pass mycket påverkas det här demokratitankarna och demokratiarbetet och att man är i lockdown? Ett självklart svar är att det beror på hur lång lockdown blir. Och blir det lång tid så kommer det påverkas väldigt mycket av lite olika skäl. I många av våra partnerländer så är tillgången till internet inte heltäckande över länderna. Det finns kanske tv och radio, den är ofta styrd av någon regering eller av någon stat. Så att blir det lång tid så kommer det påverka. Och då gäller det för oss som biståndsaktörer att faktiskt orka stödja de krafter som finns i länderna så de finns där den dagen lockdown släpps. Ja. Och det kommer vi behöva hantera på olika sätt i olika länder. Exakt, och här gäller det att vara uthållig. Och jag undrar, Staffan, om du tänker utifrån ditt perspektiv, hur ska Sverige fortsätta att stötta länder som inte är så himla demokratiska? Kanske till och med absolut inte. Ska man fortsätta ge bistånd till dem? Hur ska man göra i de lägena? Vad tycker du utifrån ditt perspektiv? Ja, det är en fråga som jag tror man måste göra en avvägning i varje enskilt fall. Det är väldigt olika förutsättningar. Om man tänker sig ett land som Rwanda, där vad jag förstår vi försöker vara aktiva med att öka mediefriheten som efter folkmordet 94 är ett väldigt känsligt ämne eftersom radion var så drivande i att folkmordet hände. Men att det finns en öppning där och där kan man, om man är lite flexibel, möjligtvis få till lite förbättringar. Men det är ju alltid så att alltså, vi i forskningen vi kan ta fram massa faktorer som så att säga generellt sett är bra för demokratisering. Men om vi pratar om vad Sverige kan göra i ett enskilt land så måste man ju göra den avvägningen med väldigt mycket kunskap från marken i beredskap så att säga. Men vad vi vet är helt avgörande, och det vet ju praktikerna också, det är ju att mottagarsidan måste ju, det vill säga regeringen på plats och organisationer som är fristående möjligtvis från dem, måste ju vara beredda och villiga att vara prodemokratiska aktörer i någon mening. Det måste finnas någon öppning, det måste finnas någon mottaglighet. Vi vet ju detta när det gäller valstöden, bara en som grundläggande, kanske ofta ganska teknisk och till synes enkel historia som att få val att fungera någorlunda felfritt. Då vet vi från forskningen att det kan ha väldigt bra effekt på demokratiutvecklingen i ett land.
och var jätteviktig till exempel i tidig utveckling i Ghana i Västafrika som är en fungerande demokrati i många avseenden. Men kan också bara fungera tvärt emot, att stärka regeringen och deras legitimitet om det är det som regeringen är intresserad av. Och det gjorde till exempel FN:s stöd i Sudan innan vi nu hade den här revolutionen förra året. Det har ju forskningen visat väldigt tydligt. Så att man måste nog göra, alltså där ska vi inte vända oss till forskare som mig i första hand, utan det måste ju ambassadpersonal, både den diplomatiska och biståndssidan, liksom känna av vad man tror kan fungera där. Bra, tusen tack för det, och det visar väl återigen hur viktigt det är att vi samarbetar, att vi lyssnar på varandra, att vi tar in fakta, att vi lyssnar på partners och ser vad som är görligt och vad som är möjligt, och också gör som du säger Staffan, ha en flexibel inställning till att avgöra från fall till fall helt enkelt. Hörrni, det börjar närma sig tid att avsluta detta samtal, och jag tackar så hemskt mycket dig Karin och Staffan för att ni var del i det här idag. Vi kan konstatera att med den informationen vi har haft och med de ämnena vi har berört, att Sveriges demokratisatsning är viktigare än någonsin. Ett starkt bistånd är viktigare än någonsin, och vi kommer fortsätta jobba för detta. Tack för att ni har lyssnat. Fortsätt följa oss på Omstart Världen. Använd hashtaggen Omstartvärlden. Och den här veckan kommer ni kunna fortsätta då lyssna på ytterligare program. Och imorgon så sänder vi ett samtal om Sidas strategi för utvecklingsarbetet post-covid-19. Och på onsdag så blir det rapportsläpp och politikerdebatt. Och på torsdag så blir det ett samtal om konsekvenserna för kvinnors rättigheter till följd av denna pandemin. Återigen, tusen tack, och ni hittar mer information om samtalen om Startvärlden på bland annat Forum Sids hemsida, WeEffects hemsida och ACT Svenska kyrkans hemsida. Tusen tack för idag. Hej då!